Här på kulturhuset Fregatten i Stenungsund hänger en av Bitte Morhagens stora vävar. Meterlång, både på längden och höjden. Mäktig med både brospann och fartygsvant i motivet. Resa i tiden heter den och den samlar Stenungsbygdens kännemärken i mjuka garner. Det är mest textilkonst vi ser av henne. Hon gillar känslan och kvinnogemenskapen i tyger och garner ser sig som en kugge som flyttar kunskap från generation till generation. Det har bara varit så från det jag var väldigt liten. Jag har alltid varit väldigt intresserad av att jobba med textila bilder. Sen har det också med den här känslan av eh, närheten till kvinnokultur, kvinnohistoria eh, Närheten till, till människor och barn. och, och att sko, eh, Kvinnor i alla tider har skapat eh, vackra saker för sina eh, nära i den miljön man lever i. Så man, jag känner mig som en liten kugge i det stora maskineriet. och Det känns rätt skönt. När det ska bli stort är väven upp till tre meter bred. Mindre vävar får plats i den här vävstolen- där det just nu är dags att knyta fram. Med en väl använd rotborste delas trådarna så att de spänns lika hårt av knuten var och en. Som alla väverskor måste hon vara noga med förberedelserna. Se till att hon inte tappar själ när vävarbetet väl är igång. Textilkonst betyder ofta stora saker som ska pryda platser där många går förbi. Det gäller att förankra bilden i den miljö där den ska finnas men också lägga till sig själv, sitt eget språk. När man får en eh, förfrågan om jag vill ställa upp och göra en eh, offentlig miljö någonstans så åker jag dit och pratar med de människor så, som jobbar där och eh, känner in miljön, tittar på huset och det jag så småningom fäster på skiss och sen i, i, få fram med textila väv det är ju någonting som jag vill tillföra den här miljön där, där min bild ska vara. När Bitte Morhagen skulle välja något för vår studio blev det inte någon väv utan en utvikning inom textilkonsten. Säkert har en och annan funderat över vad sjutton det är som hängt bakom våra gäster den senaste månaden. Inspirationen kommer från Nepal där man hänger upp bönrullar som skramlar när man slår till dem. Skramlet tilltalar gudarna. Men när de här plaströren snurras rabblas inga böner utan det är ett sätt att visa kvinnans livsväg. En sån där levnadstrappa, ni vet. Här föds hon. Dockan är Bittes egen från barndomen och det röda bandet förstås navelsträngen. Så rullar det på med slipsklädda friare och dans. Drömmar vävs av skira spetsar, och sen är det dags för bröllop. Så kommer broderier och monogram, för visst vill hon ha det vackert? i sin vardag. Men kan hon egentligen styra den så mycket? Och vem är hon? egentligen? Det är så många roller innan det svarta sammetstyget markerar slutet. Här bygger varje mask på en avgjutning av Bittes eget ansikte det är väl så att vi är alla våra roller summan av dem och samtidigt alla maskerna? var För sig. För Bitte Morhagen blev det här konstverket ett sätt att behandla en livskris. Den hon hamnade i när hon i fick veta att hon hade cancer. visar sig konstnärskyrket ha många fördelar. Ja, det är det. Man kan bearbeta Man kan eh, använda sitt konstnärskap så, som, som terapi. Bildterapi. och. Och funderingar. Det, det har hjälpt mig genom väldigt många eh, svåra eh, stunder i, i livet. Och sen gett mig naturligtvis väldigt mycket väldigt glada stunder också. Man kan också i det sammanhanget använda det för att berätta för andra hur man känner sig? Ja, det är det. Ibland eh, räcker inte orden till och, och man, om man pratar med någon och, om sjukdom och om frånvaron av människor och så, så kan det ibland vara lättare att ha en bild att visa. För att då ger man också den andra människan en chans att läsa in sina egna tankar i den bilden och sen ger det tillbaka till mig också. Så breddas hela synen på det hela. Nu har du för tredje gången drabbats av cancer. Hur påverkar sjukdomen dina bilder? Jag tycker nog själv att de har blivit eh, mer positiva och än mer livsbejakande än de var förut. Även om jag eh, i grunden är en väldigt positiv person så, så tycker jag nog att det, det har accentuerats eh, mer och mer nu. Jag lever eh, mycket mer idag och, och tycker att det är helt fantastiskt att, att få vakna en ny morgon och se allting och uppleva det.